I den här videon ska vi titta på determinantens geometriska betydelse. Så låt oss ha två vektorer. Så vi har u som är vektorn AB och v som är vektorn CD. Och då kan man säga att de här två vektorerna spänner upp ett parallellogram. Man får om parallell förskjuter ena vektorn så här och så den andra vektorn på motsvarande sätt. Så har vi en parallellogram. Och ja, vi har ju vinkeln här mellan vektorerna. Och vi ska intressera oss för hela den här parallellogrammets area. Och då vet ni att om jag kapar av här en bit av vinkelrätt här, så får vi en triangel här till vänster. Och den triangeln kan man flytta hit bort. Och på så sätt så får vi en rektangel. Och den rektangeln har samma area som vårt parallellogram. Och då blir ju arean för det för parallellogrammet blir ju den här, den ena sidans längd, så den längden som är samma som är längden av u gånger höjden här. Och den här höjden h här, det är ju h dividerat med längden av v är sinus för vinkeln, så att h är lika med längden av v gånger sinus för vinkeln. Så vi har att arean blir längden av u gånger längden av v gånger sinus för den här vinkeln. Och då skulle vi vilja hitta ett uttryck för den här sinus för vinkeln. Men det enda vi vet är egentligen cosinus för vinkeln. Vi vet att cosinus för vinkeln har ju det skalärprodukten mellan u och v. Så låt mig då bara kvadrera. Ta kvadraten av allting här. A kvadrat är då lika med, vi får kvadrater och så har vi sin kvadrat borta också. Och då vet vi att sin kvadrat, vi har ju trigonometriska ettan som säger att sin kvadrat plus cos kvadrat är lika med 1. Vilket gör att vi kan uttrycka sin kvadrat med cos. Så vi får 1 minus cos kvadrat. Och cos kvadrat, cosinus vinkeln, det är ju skalärprodukten dividerat med vektorernas längder så här. Så att det här blir då 1 minus u skalärt med v. Det här är kvadrat dividerat med längden av u i kvadrat, längden av v i kvadrat. Det var ju cosinus för vinkeln som var u skalärt med v. Så att eftersom vi har en kvadrat på cosinus så blir det kvadrat det här också. Okej, så då har vi sin kvadrat här. Och så om vi använder det då så kan vi få fram att A, kvadraten på den här arean som vi söker, det blir så vi får sånt där, jag glömde 200. Och sen multiplicerar vi in vårt uttryck. Så då får vi längden av u i kvadrat gånger längden av v i kvadrat minus u skalärt med v i kvadrat. När jag multiplicerar in det så kommer den där in istället för ettan, och så tar ju kvadrat och v kvadrat här ut det som står i nämnaren här borta.
vi får det här uttrycket. Och räknar vi på då, så man utnyttjar att vi vet vad att U är A, B och V är C, D, så kan vi ju beräkna längden här. Och då får vi räkningarna här, följande räkningar. Så vi vet att längden av U är kvadrat är A kvadrat plus B kvadrat, och längden av V är C kvadrat plus D kvadrat. Och skalärprodukten, det är ju bara AC plus BD, och så blir det kvadrat. Och sen utvecklar man de här produkterna här, och den här använder man kvadreringsregeln, så får man det här uttrycket. Och sen så finns det några termer som tar ut sig. Så A kvadrat C kvadrat finns, minus A kvadrat C kvadrat är borta, så det blir ju noll då. Och samma med B kvadrat D kvadrat, minus B kvadrat D kvadrat. Så de sakerna försvinner, och kvar blir det här uttrycket. Och kvadreringsregel ger att vi får AD minus BC i kvadrat. Och om vi kommer ihåg 2 mot 2 matrisens determinant, så ser vi att det där är precis determinanten för den här matrisen. Och så har vi kvadrat. Så de här räkningarna då, det ger oss alltså att det här är lika med determinanten för A, B, C, D i kvadrat. Så vi har alltså fått fram att A kvadrat är lika med den här determinanten i kvadrat, vilket gör att arean för det här parallellogrammet är, om vi tar roten på båda sidorna, så blir det determinanten för A, B, C, D. Men determinanten kan ju bli negativ. Och när vi tar roten i båda led, vi kan aldrig få ett negativt tal från rotfunktionen. Så att strikt sett så ska det vara beloppstecken här. Så om determinanten är negativ, så tar vi bort minustecknet bara, så får vi fram. Så där är alltså arean för parallellogrammet som vi får fram. Så arean för parallellogrammet, det är determinanten för den matris vi får om vi ställer in de här vektorerna U och V som rader i en 2x2-matris.